Ja, nu är det ju dags snart att gå ut i skog och mark och i parker och ta med sig picknick. Eller servera den hemma om man inte är så många. Men jag har bjudit in dig för jag älskar din mat verkligen. Ja, du kan inte ha mat här, men det här tycker jag är så bra med dina smakkombinationer. Ja, tack. Marquise Tainton som man vanligtvis kanske ser i Nyhetsmorgon mest. Mm. Men nu är det så roligt att du är här. Så kul att få vara här. Jag har längtat. Jag var så glad när du bjöd in mig. Jag kände äntligen. Ja. När du var i Nyhetsmorgon förra sommaren var verkligen, när jag gick därifrån, jag bara, gud, du fick verkligen fram mitt bästa jag. Så det var så härligt. För jag lagade din mat sen hela sommaren faktiskt och imponerade för folk. Men det här är ju preppat, det är för, och det är så man ska göra om man ska på picknick. Ja, alltså man ska ju tänka att förbered så mycket som möjligt hemma och det behöver inte vara några svåra saker. Mm. Och försöka tänka mycket smak i råvarorna men också i, som vi gör här, i marinaden. Mm. Och det som jag kommer bjuda på idag, det är en carpaccio. Jag tänkte du skulle få hjälpa mig. Mm. Och idag kommer vi ju lägga upp den nu på... Nu tar jag sån här som man ska göra här. Ja, det är bra. Mm. Ställer vi undan den. Och carpaccio kan man ju... Vi använder, kommer använda sig av torsk. Mm. Och idag kommer vi lägga upp den så här fint, för det är du och jag här i studion. Men skulle man till exempel ta med sig den ut på en picknick, då kan man i en takeaway-box liksom... lägga upp det och sen det är okej att det ligger lager på lager. Då behöver det inte ligga bara ett lager, det är mest för att det är snyggt. Det är godare att få tre torskbitar än en när man ska käka så lager på lager och sen på med dressingen. Och sen det sista man gör i parken, det är att avsluta med till exempel rostad lök eller någon nötter. Det där finishen liksom. Ja, för att få in något krisp. Det är det som är nice när man lagar sådana så mat. Så de ligger nästan i marinad på väg till parken eller till var man nu åker och går. Och det, många tänker så här, gud jag vill inte äta råfisk. Men när det ligger tillsammans med den här marinaden, och den här marinaden har vi lite yuzu som är en citrusfrukt, jättevanlig i Asien. Vi har lite sesamolja och lite lime. Mm. Då marineras det liksom i syran i den här rätten. Och då ska vi säga att det som är knepet är ju att man fryser den, eller hur? Ja, och egentligen, många när de ska göra sashimi eller när de liksom lax eller torsk sashimi, då köper de oftast färsk. Och sen fryser de in den. Mm. Men jag köper den fryst från början. Mm. Sen tinar jag den bara lite i kylen, att den får ligga någon timme. Och sen försöker jag skära upp torsken när den fortfarande är frusen. Då kan man få de här jämna, fina bitarna. Och då är det torskrygg, va? Eller torskrygg, hur? Ja, den tjockare biten. Just det, precis. Ja, och så att jag bara lägger upp den här nu. Och du, vad håller du på med då? Jag har gjort en annan... Jag vet ju att du gillar det här med smårätter, så det var väldigt kul att få vara kreativ i det. Men vi ska göra som en liten... en liten tapas med halsträd tonfisk. Och när halsträd tonfisken har jag först bara saltat lite lätt. Mm. Mm. Och sen har jag marinerat den med sesamfrön och wasabi-pulver. Mm. Sen har jag stekt den 30 sekunder på varje sida. Inte längre. 30 sekunder, ja. Plocka bort den. För då kan man se här att man får den här råheten i mitten. Men ändå den här fina stekytan. Så det vi kommer servera den här tonfisken med. Det är tillsammans med melon. Och där har vi också gjort en marinad. Så vi marinerar melonerna liksom här. Mm. Och sen kommer vi lägga... Nu häller jag också på samtidigt den här fina marinaden. Vi kan väl säga att köket.se, där hittar man alla de här recepten. Exakt. Ja. Alltid. Mm. Så. Okej, okay. Och då ska du lägga på din tonfisk där. Mm. Ska jag garnera den här på något sätt, tycker du? Jag har preppat lite här. Vi ska ha lite rädisor. Vi ska ha lite jalapenos för att få in lite hetta. Mm. Lite gurka. Gurka gifter sig jättebra med det här syrliga från limen och sältan från sojan. Och då är det så att många tror att det här är jättestarkt, men det är inte så där som man inte kan äta det. Nej. Jalapeno är lagom, va? Jag tycker det. Och där... det beror ju lägger på jag hur det bara känns... på här nu lite. Ja. Ja. Sprider ut det lite. Så. Du, det är ju lite roligt när man garnerar, men det som du säger, det kan man göra det sista man gör sen på picknick. När man har lagt upp det, eller hur? Ja, precis. Du, vad är hemligheten med att man ska, är det att man ska ha de här smakerna i dressingarna? För torsk smakar inte annars så mycket. Nej, och så är det ju med all mat. Det viktiga när man vill ju tillfredsställa hela munnen när man lagar mat. Både i textur men i smaker. Och man vill balansera sötma, syra, sälta, fettet. Och fettet kommer här från fisken. Mm. Vi har syran och hettan. Syran kommer från sojan och yuzu-dressingen. Mm. Och sen så har vi sältan från sojan. Och sen också lite sälta från rostad lök. Var de här just till mig? Mm. Ja. Och du, sen så ska jag lägga, vad är det jag ska lägga över här sen? Rostad lök? Rostad lök för att få in lite krisp.
Okej, så att på tonfisken här så har vi ju lagt krispet i marinaden, liksom, ja, med sesam. Och sen har du varit på toppar med vad? Det här är gjort en superenkel wasabi-kräm med lite, du vet, gari, såna ingefära som man har till sushin. Ja. Som jag har hackat ner jättelitet. Så har jag blandat ihop det med crème fraîche, lite wasabi och gari bara. Och så lite salt. Gari heter det, jag älskar sånt. Ja. Och sen så ska du ha något mer på din också, eller? Ska du kanske gå vidare och... Jag ska visa, jag tänkte visa kycklingspettet här. Mm. Jag har förberett kycklingspett som jag har marinerat i vitlök, ingefära och lime. Och lite olja. Ja. Så jag har låtit dem gå i ugnen. Mm. Och det är sånt här bra trick också när man ska ut på picknick. Att man vill grilla kyckling och så tar man med en engångsgrill. Och så, det är inte sånt tryck i en engångsgrill. Nej, det tar evigheter. Så det man kan göra då, det är att preppa kycklingen i ugnen och sen bara liksom gör den där sista grilltouchen på engångsgrillen så att man får den här grillsmaken, men man behöver inte sitta och vänta så att man nästan svimmar av hunger. Vad bra tips. Och det man också kan göra på plats, jag har förberett lite nötcrust här där jag har mixat lite salta jordnötter och lite såna här rostade majskärnor, de här. Och sen har jag smakat upp det med lite chili flakes bara. Och sen så har man på lite lime eller citron på sitt spett. Och så doppar man runt den så här. Och då adderar man en både smak och en textur till den här marinaden då, som vi redan har. Mm. Och den här tänker jag att man kan ta med sig såna här supergoda tacoskal ut i parken. Förbereda en salsa med lite mango och gurka. Mm. Och sen toppa med lite chili. Mango, gurka och... Mango, gurka, chili, mynta. Och lök. Oh, gud vad härligt. Och så lägger du det i tacosen och sen lägger du... På kycklingspettet. Och sen lite dressing. Ja. Ja, men det ser helt underbart ut det här. Jag ska verkligen... Jag har lagt fram lite gaffel till dig har där. Har du det? Vad bra. Om du vill prova. Vad ska smaka. Jag börja med? Jag börjar med din tonfisk. Jag älskar tonfisk. Men det kanske är svårätet. Nej, kör. Du får prata. Känner du balansen mellan smakerna? Sötman i melonen. Verkligen. Sältan i dressingen och sen lite hetta i den här wasabi-krämen. Men också smakerna från tonfisken. Mm. Och snyggt. Jag tycker mat ska vara vacker. Ja, det är också en av ingredienserna. Mm. Och nu häller du på? Lite chili mayo. Just och allt det. Behöver man inte man göra själv. Allt nu, chili mayo. Alltså, hur gott är det? Det var roligt att du kom hit. Tack för att jag fick komma hit. Och hörni, det var jättegott det här. Så att ta de här tillfället och gå ut på köket.se och ta med det här ut istället det för såna här tråkiga mackor. Och sånt och korv. Och korv. Det måste vara förbi. Tack. Det är väldigt tidigt, men jag önskar en trevlig sommar i alla fall. Detsamma. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma.